Poetisk ingivelse med yttersta direkthet och enkelhet till rum av vibrerande rymd och ljus. Så lät motiveringen när Carl Nyréns museibyggnad vann Kasper Salin-priset 1991. Och det är enkelt att stämma in i hyllningen. Stora fönster är placerade för att ge ett stort ljusinsläpp utan för mycket direkt sol i rummen. Något som är karaktäristiskt för Carl Nyréns arkitektur. Rummen är luftiga och att komma in i entréhallen ger en storslagen känsla. Men där finns också detaljerna som skapar stämning och karaktär. En öppen spis som sprakar hemtrevligt. Väggar målade i bivaxglasyr i olika kulörer. Och ursprungligen fanns här också obehandlade trägolv. Tyvärr inte helt praktiskt kom det att visa sig. Fasaden är uppseendeväckande med den sågtandade taklinjen och den röda putsen. Ett landmärke som är svårt att missa. Bakom den lekfulla tillbyggnaden gömmer sig den gamla museibyggnaden. En stadig funkisbyggnad i grå betong. Genombruten av stora fönster i mellanvåningen. Den då nya museibyggnaden, ritad av Gustav Lettström, öppnade 1956. Tanken var att skapa en gemensam byggnad för konst- och kulturhistoria i Jönköpings län. Lettströms funkisbyggnad blev till slut för liten allt eftersom museets verksamhet växte och behovet av nya föremålsmagasin uppkom. De gamla utställningssalarna blev kontor och magasin och det beslutades om nya lokaler för museets publika verksamhet. 1992 invigdes så Nyréns tillbyggnad. Är du nyfiken på att se bilder från när museets utställningar visades i Lettströms byggnad eller från byggnationen av Nyréns tillbyggnad? Besök digitaltmuseum.se.